Det såg jag komma som en postförsändelse ungefär. Då har då Stefan Berglund upp i ledningen. Gren, han gör som engelsmänna kallar för overcooked it. Han tog i lite för hårt där. Och i ledningen Stefan Berglund från Hedemora som hade 9 poäng innan. Jimmy Gren. Andra platsen. Jag har Ola Andersson på tredje med 7.40 och Johnny Hellberg på den fjärde. Robin Gren, han står där nere med sin 190. Han fick stopp tidigt även han i det här, precis som det är ut i det här 56:e hitet. Stefan Berglund ut på sista varvet. Andersson, det är där tvåa.